Sådär, då kör vi vidare här på scenen i Café Hundsnack en stund till, absolut. Vad är klockan? Jo, strax efter ett. Vi håller på ända fram till klockan tre här på Café Hundsnack. Vi ska snacka om akutsjukvård för hundar om en stund. Vi ska träffa en hundpsykolog och vi ska prata om patrullhundar inom hemvärnet. Och så kör vi lite quiz på slutet också med väldigt fina priser. Så att häng här, det lönar sig, så kan man absolut säga. Men nu ska vi få höra hur man ska lyckas i utställningsringen. Att visa upp hunden på bästa sätt vill vi ju ha de bästa tipsen kring, såklart. Därför har vi Mikael Nilsson här. Välkommen Mikael. Tack för det. Ja, kursledare i handling, hunduppfödare, exteriördomare och har ju levt med det här ganska länge nu då. Ja. Ändå säga. Ja, precis. Jag är en riktig hundidiot. Nej. Som lever och lever för mina hundar och allt som hundsporten håller på kennelklubben och hundsport, ja, är, kan man säga. Jag skulle precis fråga hur du definierade en hundidiot, men det var ungefär där du gjorde alltså. Precis. Ja. Jag jobbar med hundar hela dagarna. Ja, okej. Ja. Ja, men det är härligt att ha en hundidiot här ändå som har svar på alla frågor. Och där, när blev du hundidiot då? Hur kommer det sig att det blev så här? Ja, det kan man fråga sig. Man började ju skaffa sin första hund och det var ju någon gång när jag kanske var 14-15 år sådär. Ja, på eget initiativ eller hur var det? Ja, familjen skaffade en liten hund. Ja. Och det vill man ju ställa ut. Man tycker man har världens finaste hund. Börja med den. Och då får man ju åka ut med huvudet före när man inte har någon testikel när man ska ha det. Aha. Det gick ju inget bra. Du hade inte, var inte påläst hela vägen där i början alltså? Nej, man kan inte lära sig allt på en gång. Nej, men det var hunden vi skaffade en till och då fick vi i alla fall en testikel. Det gick ju jättebra i början. Okej, okej. Jaha, men du gav inte upp? Nej, jag gav inte upp. Och det är ju så, men jag kan komma ihåg en av de första gångerna jag var på hundutställning. Det var just här på mässan och jag tyckte det var helt fantastiskt att se de här. Jag håller ju på med pudlar. Det är min ras och jag såg väldigt snygga hundar och då tänkte jag, det här vill jag hålla på med. Jättefina hundar. Ja. Och så fortsätter man. Och okay. Så till slut så är jag ju då uppfödare och hundklippare och exteriördomare. Så jag åker runt nästan varje helg och dömer hundar. Mm. Så det är också, du livnär dig på det här så att säga. Det... Som domare får man ju inte mer än lite grann kan man säga, och resor och sånt. Men jag jobbar med hund, alltså det här med att träna hundar och lära folk att lära sina hundar. Ja. Det är min grej. Och det är det vi ska få höra lite om här då, hur man ska lyckas utställningsringen, för att det är ju inte världens enklaste. Nej, det är inte så enkelt och det är det som är det roliga i alltihopa. Och sen kan man ju göra det så svårt man vill naturligtvis. Och jag förespråkar att man ska göra det så enkelt som möjligt med egentligen allting. Och det börjar ju någonstans med att man verkligen ska våga gå in i ringen och ta modet till sig. För det ska man ju veta att det är liksom någonting man ska över ingreppet och in där och in i hetluften. Ja. Och det är ju faktiskt så att det här är det som är svårt med hundutställningen. Är ju det att som helt nybörjare kan man komma in i samma klass som superproffsen och tävlar i samma division. Och så gör vi ju inte i någon annan hund eller någon annan sportsgren egentligen. Och det händer. Vi hade ju till exempel i somras så i Västerås så hade jag en kompis på besök och han är världens bästa, han har faktiskt blivit kallad för världens bästa hunduppfödare i alla kategorier. Oj. Han är från Japan och han föder upp pudlar. Och han kom in i juniorklass, tikar på toypudel och tävlade mot då rena nybörjare. Och naturligtvis så var det ju svårt för andra att slå honom. För han har en väldigt snygg hund. Och han blev bäst i show på den utställningen också. Okej. Okay. Ja. Kanske var tur att det gick så. Ja. Ja, så kan det vara. Men okej, okay, då kan det ju låta lite orättvist sådär. Men för att träna och bli bra får man ju ligga i och hålla på. Hur brukar du säga då? Vad är det man ska tänka på till en början? Ja, det bästa är ju, nu har vi ju, det har ju skett ganska mycket de sista 10-15 kanske åren. Nu har vi ju många fler som jobbar som jag, som har kurser och som lär ut hur man kan göra faktiskt. Så det är lite olika sätt man kan göra, olika tekniker sådär. Men jag tycker man ska liksom börja med att leka fram det med sin hund. Överhuvudtaget allting man ska lära, det såg vi även den här tullhunden här. Ja. Att det gick ju liksom på lek att hitta det här knarket eller vad det nu var för någonting. Ja.
Och det är samma sak när man ska få en hund att visa sig, att man måste få det här lekfulla. Det är därför också det är viktigt att, jag börjar ju liksom att prata om det här med nervositet och sådär, att man kan stävja sin egen nervositet när man går in i ringen, för det är viktigt. För att då blir du fri att jobba med din hund. Om du är nervös så blir kroppsspråket liksom knutet och du får liksom ingen mjukhet ner till hunden. Du måste slappna av för att kunna få fram det bästa i hunden. Och då kan du få fram det lekfulla. Och så är det att hunden lär sig bäst under lek, alltihopa. Så vi vill gärna leka fram det hela och få det till att hunden gör av egen maskin. Och sen belönar vi den när det går lite bättre. Det är liksom någonstans där man kan börja, kan man ju säga då. Mm. Så det enklaste börjar jag med. Men du tycker man ska ta hjälp ganska med en gång så där eller? Jag tycker faktiskt, det är lätt för mig att säga, men jag tycker man ska ha hjälp på alla nivåer. Jag såg ju, som jag sa igår, jag såg då en domarkollega till mig som har ställt ut hundar i, jag vet inte hur länge, massa med år. Och väldigt erfaren hundperson. Kom ut ur ringen med ett very good och det var inte ett pris som han hade väntat sig. Han var ganska besviken. Men han sa att jag är inte besviken på domaren. Hon dömde jättebra. Min hund gjorde inte vad den skulle. Nähä, sa jag, du kanske ska gå kurs. Och då så sa han, men jag kan det här, jag behöver inte gå kurs. Och det är ju riktigt helt idiotiskt, för gjorde inte hunden vad den skulle så kunde den ju faktiskt inte det. Och då borde de ju ha gått kurs för att få fram det bästa. Och jag menar, när man pratar om i hästvärlden, där har man ju tränare, alla har tränare. På alla nivåer så har man tränare som hjälper den till att gå framåt. Och det kan vara stora saker och det kan vara små saker. Mm. Har du lite så handfasta tips hur man ska göra och stå och gå och såna här saker? Ja, det kan jag faktiskt ge er på en gång. Och jag tycker att vad jag märker väldigt mycket när jag har kurser, det är det att hundarna är ofta lite ofokuserade. Och en ofokuserad hund når man inte. Så vi måste börja med att få den rätta fokusen. Fokusen är ju liksom, handlar ju om att hunden vill jobba tillsammans med mig och göra det jag vill att den ska göra. Motsatsen till fokus är ju att vara kanske okontaktbar eller lätt distraherad eller titta på andra saker. Och då spelar det ingen roll vad man gör. Så att det första är att få fokusen. Och jag har hela tiden ett kroppsspråk som centrerar. Så jag, om jag har en hund framför mig så vill jag att den ger fokus upp mot mig. Jag börjar i det här som man inom hunduppvisning kallar för free stacking. Det vill säga att hunden står framför mig med huvudet mot mig och vi kommunicerar här. Och när hunden gör lite bättre så kan den få en god bit för det. Och när jag flyttar mig dit så kan hunden komma mot mig. Och det här är ett bra sätt att få fokus. Och när hunden då tittar på mig, då kan jag, det här kan man ju börja med hemma i köket gärna, vid kylskåpsdörren, där godiset finns. Och då kan man ge god bit för det. Då tränar man och stärker fokus och koncentration. Och där börjar man. För när man har fokusen, då kan man komma med nästa steget som är förväntning. Och då förväntar man sig att hunden ska göra vad man ber den om. Det måste liksom hela kroppsspråket och allt man säger och allt man gör ligger en förväntning att hunden ska agera efter mig då. Och när hunden väl agerar så belönar man när hunden gör rätt. Så man stärker det hunden gör lite bättre. Så att, och belöningen kan komma på lite olika sätt då, kan man säga. Vi såg ju den där tullhunden, den fick ju en boll. Man kan ge godbit. Jag jobbar väldigt mycket med rösten och även att det blir lite grann så här med all typ av belöning, att den måste komma som en liten surprise. Det måste finnas ett element av förväntning i det hela, där hunden faktiskt tycker det är spännande, för den vet inte riktigt var det ligger då i paketet. Men vad kan du säga, för att det kanske man önskar att man skulle slippa ge den här godisbiten hela tiden, men du menar att du kan kommunicera och uppmuntra hunden till att fortsätta ändå? Ja, men det är ju lite grann så här tänker jag, att jag använder mycket godis för inlärning. Men sen när hunden väl kan det jag har lärt in den, då kan man liksom lägga bort godbiten. Då behöver man inte jobba så mycket med det, så kanske man mera kan belöna med rösten. Ja. Och jag tycker att det finns ett utbrett godismissbruk i våra ringar idag. Vad hemskt det låter. Ja, men det gör det. Rätt godismissbruk. Ja. Ja. Men vi ser ju det att när man har en köttbulle framför nosen, hunden står så och man ger en köttbulle. Det blir liksom lite för enkelt. Vad får en belöning för? Bara stirra på den godbiten. Det blir liksom, måste finnas, tänker jag, en lite mera
det måste finnas en, vad ska jag säga, det måste ha utfört någonting för att få sin belöning, tänker jag. Och det blir lite för enkelt att bara stå och stirra på den. Och det är ju liksom så här också, när man som domare, för jag, som jag sa, jag åker runt mycket och dömer hundar. Och det är det här sättet att visa hund på, vis, ha en köttbulle framför, det är nästan bara i Sverige vi gör det. Det förekommer inte så mycket utav det, utan man jobbar på annat vis i många andra länder. När jag dömer här i Sverige och man ska försöka se uttrycket, jag kommer bort som domare och ska försöka se uttrycket, och då möts jag bara av en hand och en köttbulle framför ansiktet på hunden. Det, då verkar ju den här belöningen mot sin avsikt. För ni vill ju handla hunden så att domaren har lätt för att döma den och se det bästa med den. Det är väldigt dumt om hunden har ett vackert huvud och uttryck och så möts man av en knytnäve. Det är inte så smart. Ja, för det stör dig. Det tar liksom ner intrycket. Det stör alltihopa. Ja. Och så kan man säga det. När en hund står och stirrar på en godbit, då spärrar den upp ögonen. Ser inte så fin ut ofta gånger som den faktiskt kan vara. Nej, om den bara tittar med ett fint uttryck på domaren. Mm. Så jag kan ju ge ett tips när ni tränar. Jag jobbar väldigt mycket så med mina elever att jag som kursledare, jag kanske sänder iväg ekipaget fram och tillbaka, för det är ju väldigt ofta man gör det i ringen, så är det fram och tillbaka, och när hunden kommer tillbaks till domaren, då står jag istället med en godbit och gör den här freestacking-övningen, för då tränar vi ju att hunden får ett snyggt uttryck och ser på domaren. Ja. Och då är det inte stirra för att få den, utan då står jag där och ber den om, har en förväntning, stå, bra, och så får hunden en god bit. Så att jag tycker att väldigt mycket med det här, som när jag jobbar, så tänker jag så här, jag vill ge hunden två stycken känslor för att hamna rätt i det hela. Jag vill att hunden ska känna sig duktig och jag vill att den ska känna sig snygg. Så jag väldigt ofta så säger jag uttryckligen till mina hundar, åh vad fin du är, för att stärka den. Och det här med när jag säger att jag har en förväntning, om jag säger stå till en hund och så gör den det, bra, nu är du duktig, så känner jag att ni är duktig när jag har bett den om det den ska göra. Då stärker jag ju det. Och du vet själv när man säger, när någon säger, för fan vad snygg du är, ja, då är det lätt att resa på sig. Och när man reser på sig, blir rak i ryggen, får en mera, bättre hållning, så ser man snyggare ut också. Tack tillsammans naturligtvis. Ja. Ja. Så ja, att den känner sig duktig och att den känner sig snygg. De känslorna vill jag vidareförmedla ner till hunden. Mm. Och det, du menar att sånt förstår hunden. Den känner nu, du säger saker på speciella sätt, att ni har den kommunikationen. Absolut, absolut. Men det är också så här, i allting vi gör med hunden när man är en duktig handler, så vill jag vill gärna styra vad som händer i ringen. Jag vill styra att hunden blir så snygg som jag vet att den kan bli. Om jag vet att den blir finare om den reser på huvudet lite grann, om man har en ras som ska göra det, så måste jag ju försöka få till det. Och eftersom hunden tar efter mig, så gäller det att jag liksom reser mig upp och gör så här. Då tar hunden efter det. Så att jag jobbar hela tiden med att försöka påverka hunden att bli så som jag vill att den ska bli. Och då försöker jag få mig till att bli sån, kan man säga. Så vill jag att hunden ska ha långa svävande steg, så tar jag långa svävande steg själv. Vill jag att den ska ta korta snabba steg, så går jag med korta snabba steg. För det där blir dubbelt. Hunden tar efter mig, får det rörelseschemat och kanske energinivån som jag är ute efter, som hunden ska ha. Den speciella temperamentet. Och sen är det så här, när man som domare ser ett ekipage som går, och så ser man då en handler som går på ett typiskt sätt för rasen, och hunden tar efter det, och hunden, så blir liksom allting blir så typiskt. Du gillar det, att det ser ut på det sättet. Så ska det vara, ja. Så ska det vara, för då tillsätter man att det blir ännu bättre. Ja. För domaren kommer leta efter det balanserade och det typiska, och då vill man liksom ha en harmoni i handlern och hunden. Så det är viktiga saker. Och domaren, när jag står som domare, så står inte jag och tänker på de där sakerna, utan det är det undermedvetna som jag jobbar med, alltså som man jobbar med där, som ni som handler ska trigga fram då. Mm.
Jag vet att du brukar visa lite hur man ska gå med kopplet så där. Ja. För det tittar ni också på. Vem är det som går först? Eller ja, hela den biten. Ja. För det var lite illustrerande när du faktiskt visade. Ja, precis. Även om vi inte har en hund åt koppel. Nej, jag har ingen hund åt koppel här just nu. Men det är så här då, att... när jag pratar om det här med att man ska ha fokus och ska man ha förväntning och så belönar man när det går lite bättre. Någonstans i alltihop det här ligger det att jag agerar först och så tar hunden efter mig. Och då gäller det att man tänker sig in i då att jag faktiskt agerar och gör det före hunden. Och då vill jag gärna att man ska ha kontroll på hunden från början. Och ett sätt att få kontroll är att ha lite kortare koppel. Så vad jag gör är att jag viker ihop kopplet i handen så det samlas ihop in i handen. Och så kommer det ut genom ovanifrån så här. För vad som händer då är att då kan jag släppa ut lite koppel om jag behöver. Och så kan jag ta in det igen. Så blir det liksom mer mjuk ner till hunden. För vi vill ha mjukhet ner till hunden så vi kan styra och forma hunden. Lite kortare koppel har vi kontrollen. Kortare, då betyder det att man har egentligen sin hand aldrig över armbågen. Wow. Utan, alltså inte här uppe, då blir det för långt ner. Utan hellre jobbar här. Så. Sen kan man även släppa ut längre om man skulle vilja då, men inte här uppe utan mera så i sådana fall om man skulle vilja det. Kort koppel betyder inte stramt koppel nödvändigtvis. Kort koppel betyder kortare, men det kan fortfarande vara att man släpper efter. Och då blir det liksom så att man säger till hunden, har fokus först, kom så går vi, som, och så går vi. Mjukt så runt. Och jag vill hellre ha lite lösare koppel där man styr. Det skulle nästan helst av allt vara så pass bra styrning över hunden att man inte ens behövde ha koppel. Det är det bästa. Om hunden kunde agera på det viset. Men annars så har man kopplet där och jobbar med så. Och så får man hunden till att göra vad man vill. Stanna, stå. Bra. Och då stannar jag före hunden och så stannar hunden efter mig. Och när jag stannar så här, samlar ihop mig, så kan hunden väldigt lätt till att stå med ett ben i varje hörn också. Om ni tänker in i att jag står faktiskt nu stabilt med ett ben i varje hörn. Balans är vi ute efter. Det är ju så här, det är ju, när man bedömer hund så är det ju vissa olika delar man letar efter. Typ är väldigt svårt att förändra. Typ är olika i olika raser, men det handlar om proportioner, det handlar om huvuden, det handlar om färgteckningar och sådana saker och inte minst temperament. Men många olika delar handlar det om. Men de sakerna är ofta lite svåra att påverka om man skulle vilja det. Men balans har vi mycket lättare för att påverka. För att jag kan agera balanserat och få hunden till att bli som mig. Bang, så. Och då kan hunden göra det efter mig. Och samma sak när vi rör oss, när vi går framåt. Att vi går på ett visst sätt. Där vi går balanserat, retar upp vår hela kroppshållning. Och får hunden att följa med löst koppel. Då går det som bäst. Så att det inte blir så här att man håller emot och stretar. För det blir ingen bra balans i det. Det är samma sak som om jag tar tag i din kavaj. Kom här nu och så går vi så här. Då håller du liksom tillbaka och håller emot. För annars har du risk för att du ramlar. Så jag bryter liksom din balans. Man bryter hundens balans. Det blir liksom inte så bra det. Så att det är därför jag säger så här. Du, kom igen nu går vi. Och så hänger du hellre med mig. Sån, att man har med sig det där mentala påverkan på hunden. Jag snackar om det här med vad man kan påverka. Typen är lite svår att påverka. Man kan absolut påverka balansen. Det är en annan sak som man absolut kan påverka, vilket jag tycker man ska göra ännu mer. Vilket jag märker, ofta är det hundar så här, i annan kondition. Men lite mera muskler kanske. Kanske ofta när man ser på hundar så här att de skulle ha idrottskondition. Liksom. Hellre lite mera muskler och lite mera spänstighet. Om man har den typen av ras då. Det är väldigt olika vilken hundras man har. Men jag tycker att det är många hundar som visas i fel kondition. Och de skulle behöva ha ofta vara starkare. Men varför är det så då? Eller har man inte greppat det där att helheten måste vara rätt och att ja, vad ni förväntar er som domare?
Jag tror att det är mycket så. Ja. Mycket så. Och det, ja, jag vet inte varför det är så, men jag tycker att det är ju liksom det här, man, det är ju så ofta man, det gör vi lite till man så att vi pratar om vädret ofta. Men det, vi kan inte påverka vädret. Vi kan påverka vad vi har på oss. Men vi kan liksom inte påverka vilka hundar som ställs ut i våran klass. Det är ingen vits att prata om en gång. Jag menar, när folk snackar om, ja, har du anmält till Eskilstuna? Ja, ja gud, det är 15 stycken med. Jag har inte ens tittat. Det är ingen vits ens att veta hur många hundar det är med förrän vi står där på utställningen. Då är det ju viktigt att veta var man ska stå och så. Men inte just vilka som kommer och så. För det kan du inte påverka i alla fall. Utan jobba med det du kan påverka. För det ligger ju någonstans där också i våran mentala bit. Att när vi lyckas med det vi försöker påverka och det går lite, och vi klarar av det, då kan vi ju stärkas av det. Då går vi in stärkta i det vi ska göra. Men pratar vi om det vi inte kan påverka, ja, då blir det lite som det blir. Verkligen. Men du, om man inte har börjat tagit stegen än och vågat riktigt ställa ut sådär, vad säger du till dem som ändå är lite sugna men inte tagit steget? Var börjar man? Ja, man måste ju liksom ha hunden tränad på något sätt då. Man måste ju liksom jobba en del hemma. Jag börjar väldigt tidigt med mina valpar och träna dem. Men även om ni har en hund, lite äldre hund som inte är tränad, gör lite grann med den. Och försök få den till att gå på det sättet som hundrasen ska göra. Läs rasstandarden. Gå på utställning så här och titta. Snacka med dem som vet lite mera. Så man kommer stärkt in i det hela. För att det är det liksom det går på, och det är så är det i alla delar i alltihopa. Jag kan säga, den gången när jag fick min stora stjärna, jag har haft flera riktigt vinstrika hundar, men den där största stjärnan jag har haft, när jag väl fick honom i händerna, då var han, det var i augusti var det, ett år, många år sedan nu, och då kom jag ihåg att jag gick ut ur ringen och så sa jag till ägarna. För det var vanliga sällskapshundsägare som hade köpt den där hunden. Och så säger jag, den här hunden, det var en storpudel. Så säger jag, den här hunden, spar päls på den. Se till att den verkligen får den bästa konditionen. För han kan vinna vad som helst, sa jag. Vad var det du såg då då? Men jag såg vilken potential hunden hade. Och när man måste ta in honom i ringen och känna, wow, det här var ingen folkvagn, det här var en riktig sportsbil. Var det. Och den hunden hade ju varit bortkastad för mig om inte jag kunde det jag kunde och kunde hantera den här sportsbilen den gången. Och då var det augusti och sen så i december så ställde vi ut honom här. Och då hade vi alltså börjat spara ut päls. Då fick vi snett och jämt upp en gummisnodd i huvudet på honom. Och då vann han gruppen och blev BIS 2 här. Och wow! Och det är ganska kul, de som den gången såg den hunden. För jag kommer precis ihåg vilka som kom fram till mig och sa, oj, vad var det där för någonting? De hade liksom öga för det. Han vann sen BIS 2 gånger här efter det. Han har varit best in show på Crufts. Han har varit best in show på världsutställningen. Det var en legendarisk hund. Oj, en sån man egentligen bara får en gång i livet. Men det kan vara en sån man har hemma utan att veta om det. För att någon som du har inte upptäckt den. Så kan det vara. Absolut så kan det vara. Häftigt. Vad är det? Jaha, vi ska avrunda nu, Mikael. Ja. En hel halvtimme bara svishar iväg sådär. Jättespännande att höra. Vad gör du på mässan här nu då, resten av dagen? Du, jag ska nog åka hem nu, för jag bor i Skåne och jag har lång väg hem och jag vill helst köra så länge vädret kanske är bra och lite ljus. Du var här igår också, så att du har sett mycket. Jag har varit här mycket. Jag har varit domarelev idag så för Cocker Spaniel, så jag har ju fått lite grann uträttat för min utbildning också. Spännande, Mikael. Mm. Men det kan man hitta på nätet också om man vill snacka mer med dig, eller hur? Ja, speciellt Facebook kan jag säga. Mikael Nilsson Show Dogs. Så heter både du och din sida. Vad bra. Tack så mycket, Mikael, för att du kom och berättade mer för oss. Ja, tack så mycket. Tack. Kör lugnt hem till Skåne nu då. Ja, tack.